Segregation hör ihop med bilism. Trafikfrågor har varit ovanligt hett omdebatterade den senaste tiden. Inte minst i och med den globala klimatkrisen. Planka.nu har kommit med en rapport som visar vilka grupper som gynnas av trafiksatsningarna. Miljardmotorvägen, Förbifart Stockholm och det rödgröna löfte om folkomröstning om de vinner valet har också fått fart på debatten. Hur trafiken planeras och om kollektivtrafik eller vägbyggen ska prioriteras i samhället har mycket att göra med andra maktstrukturer. I alla fall om man ska tro en ny rapport från kollektivtrafikantorganisationen Planka.nu. I trafikmaktordningen, som rapporten heter beskrivs den typiska belisten som vit, medelklass och medelålders. Där hos just den gruppen pengarna för trafiksatsningar hamnar. Och Kollektivtrafikanterna får istället nöja sig med vad som blir över. Höga biljettpriser och trånga tunnelbanetåg som skapar klyftor i samhället. Även hur billeder dras är olika beroende på vilka som berörs. I rikare områden är det större sannolikt att vägen dras i tunnel eller runt för att inte störa. I rapporten ifrågasätts idén om automobilitet. Att vi blir fria individer genom att förflytta oss så mycket som möjligt. Rapporten föreslår istället att ersätta denna idé med att uppvärdera tillgängligheten. I ett tillgängligt samhälle finns bankomater, samhällstjänster och nöjen där man bor och inte bara koncentrerat i centrum, säger Christian Tengblad från Planka.nu. Hela idén om uppdelningen av livet i olika zoner, en där man jobbar, en där man sover och en där det finns nöjen, leder till bilberoende. Text Gassan Yusuf.